Ja, hej. Vi ska idag ta och titta på hur man plockar fram största och minsta värde från en funktion. Och vi ska börja med ett grafiskt exempel. Så här står det. Ange största och minsta värde för funktionen i grafen. Och här har vi grafen. Och dessutom har vi då följdfråga. Vilka lokala respektive globala extrempunkter har vi i grafen? Så vi ska ta och titta på största och minsta värdet först och sen ska vi då reda ut vad är en global, vad är en lokal extrempunkt för någonting. Så om vi då tänker oss att vi ska ta och se efter det största värdet först. Och då tänker vi oss att vi tar våran linjal så här och så går vi ner till där vi stöter på grafen för första gången. Och det är ju i de här två punkterna som vi har grafen för första gången när vi kommer uppifrån. Så att genom att tänka oss att vi tar linjalen så, och där har vi då största värdet. Och då ser vi det är två stycken punkter. Och största värdet då handlar om y. Så att så fort vi i funktionssammanhang har ett värde så är det y-värdet vi menar. Om det inte uttryckligen står x-värdet. Och då tittar vi, här har vi 1, 2, 3, 4, 5. Så största värde. Det är 5. Helt enkelt, vi läser av vad har vi y-koordinat på de där två punkterna. Om du tänker oss minsta värdet, tar vi vår linjal och så går vi nerifrån istället. Och så fortsätter vi, och så där stöter vi på vår graf. I den punkten. Och så är det minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Och då är man lite sugen här på att säga att minsta värdet är minus 4. Men det är faktiskt inte det, för det här värdet, i och med att det står en ring där, så ingår inte den punkten i vår funktion. Och det innebär att även om vi har minus 4 här så finns det faktiskt inget minsta värde. Så svaret är blir minsta värde saknas. Om vi tänker oss här. Vi får inte vara i minus 4. Och då tänker vi, vad blir minsta värdet innan minus 4? Ja, någon kanske är med minus 3,9. Men då går det alltid att klämma dit en till 9. Minus 3,99 är ju mindre. Eller minus 3,999 och så vidare. Och vi kommer alltså aldrig att hitta ett sista värde som är minst. I och med att vi inte får använda 4. Så därför saknas minsta värde. Så att den här ringen talar om att den punkten ingår inte i vår funktion. Den här fyllda punkten däremot, den ingår. Så att i det här fallet så befinner vi oss i den punkten så är y-värdet 1. Men nu är ju det ingen extrempunkt i och med att den hamnar inte på varken minsta eller största värdet. Om vi då fortsätter med nästa. Vad är lokala respektive globala extrempunkter? Då tänker vi så här. Lokala. Ja, den här till exempel. Det är ett lokalt minimum. Det är alltså minsta värdet just där. Men det är alltså inte ett globalt minimum. Tittar vi däremot på den här. Så är det globalt maximum. Och även den här punkten tillhör det. Så att de två är ju de största punkterna. Eller de punkter som har största y-värdet i hela vår funktion. Då kallas de globala. Lokalt, det är det någonting som är en extrem punkt just där. Men ingen annanstans. Det här kan vi också säga en lokalt minimum. Eftersom just här så är det den minsta värdet vi har. Men tittar vi på hela alltet så har vi inget minimum. Så alltså, lokalt det är sånt som är extrempunkt, minimipunkt där till exempel. Men som inte är de minsta värdena på hela alltet. Och globala, då har vi till exempel de här två punkterna som är faktiskt de största värdena i hela vår funktion. Då blir de globala. Och då är vi faktiskt klara med den här funktionen.